jag kände bara någonstans att vid det här laget är det dags att liksom vinnas tillbaka lite. Vairon Jotan, 105,6! Erat skyddsombud vid Allsångsfabriken. Hur är det? Mår ni bra? Vad fan är detta? Jag hamnar på Kristina Lunds 70-årsfest. Mår ni bra, frågar jag? Det var bra för dig, inte jag. Det finns mycket att anmärka på. Musikerna spelar på ackord. Allsångerna är fyllda med sexuella anspelningar. Minst en pervers. Publiken sitter där på plastbänkar i 15 timmar och skriker så hemorrojderna blir stora som hemorrojder. Med jävla satsuma som är där. Nej! Och inte ens får ni alla undra samma sak. Vad blir det för väder? Ska det regna på? Så här kommer sjörapporten. Utsikten inför måndagen. Vinga sydväst 9-5. Något överraskande. Ost och dos till Vätterbostenost. Något avtagande. Full patt i Rödkallen samt vigvatten utanför Måseskär och ta med fan 13 rätt på tipset omkring väst. Torskagen imorgon, något avtagande. Sydväst 4-5, 8-3-2 och en sexa. På de södra farvatten, ost, nordost, gammal ost, 3-4, bugg och en Coca-Cola. Framfall i Finska viken, norra Kvarken, sydväst 4-5 ska jag gå hem. I natt eller imorgon, upp och hoppa till 5 meter per sekund, frånstötande. Växlade 1-4-4-2 och Källström på bänken. Några temperaturuppgifter. Klockan 12 idag hade Jönköping 14, könsöppning 9. I Nido 118, skalpen och gommen omkring 5. I natt som igår, hej vad det går mellan pattar och lår, tidvis ökande. Skratt i Kattegat, väst till sydväst eller vad som känns bäst.